Dahlin. Den firman måste fungera där framme. Dahlin. Bra skott från stillastående. Det är otur att han får den mitt på mål här. Målvakten vågar inte hålla den, men... Azerbaijan, och det får oss vara 6000 åskådare här. Det är det inte idag. Där är Kirchen! Oj, vad nära! En av veteranerna i det estniska laget, 30 år gammal, och gör sin 41:a landskamp. Det var svenskarna inte riktigt med på det inkastet här. Vi ser här att Kirch kommer här i vänsterbild här. Så det är ensam som inte får komma. Det är ju inte långt ifrån. Snett inåt bakåt nu. Nej! Han tittar upp och försöker i varje fall. Rodde Nilsson fram till Dahlin. En klackning försöker han med. Ja, det är nästan det han kan göra. Det är mycket tjusigt att se på, men det är den där chansen han har nästan att komma till, till skott här och klacka den där. Men målvakten är bra med. Martin Dahlin. Svårt att nicka i motstolen för Patrik Andersson. Birstall och Lemsalo. Ola Nilsson som är tillbaka efter en vadskada i landslaget. In mot Dahlin, nu då! Kinska, där är den, bra! 1-0 till Sverige i den 14:e matchminuten. Assist förstås från herr Andersson, Kenneth. Ja, det är en fin skarvning här på inlägget. Han bara touchade lite igen och Dahlin får rätt på fötterna och kan ju inte missa det. Det var viktigt att få ett mål så här tidigt så att närkrutarna släpper lite grann. Ja, det var bra. Då är han uppe i 28 landslagsmål. Ja, lite tur där. Den går mellan benen på Oper, så det var. Det gör ingenting. Det är 1-0. Och det är härligt skönt. En tåfjutt. Det räcker. Ingen som hjälper honom nu bara. Då gör vi det själv. Det gör han bra. Mild! Nej! Aj, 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 aj. Men gusse lille! Jag vet om han inte. Bra spel. Zetterberg via Dahlin. Är det mål? Straff. Ja, och det är ju friligesutvisning i så fall. Vad säger du om det då? Det är från fall till fall den domarna. Ibland blåser de för det, ibland gör de inte. Va? Så att det... Jag tycker ju att inte det ska vara friluftsliv. Nej, men går du efter reglerna ska det vara, men jag håller med dig fullständigt att det är... I straffområdet ska målvakterna ha möjlighet att göra så här. Även försvarsspelarna tycker jag, innan straffområdet. Nu tycker ju Pohm att Zetterberg har filmat. Vi kanske får ett bevis här. Ja, han rör han. Nej, inte med händerna, men han ramlar ju på axeln på han här, men... Vem ska lägga straffsparken? Ska den förfördelade Zetterberg göra det? Han är nog inte på honom. Han ramlar över honom på axeln. Ja, ska det vara straff då? Ska det vara straff? Ja, det är det. Zetterberg tar den själv. Kenneth Andersson missade mot Lettland. Han missade mot Österrike i VM-kval. Det gäller att han lurar bort målvakten. Det är fel hörn nu, för han är ju lång och bra räckvidd. Så att, slår han i samma hörn som målvakten lägger sig, så det är risk att han tar den. Zetterberg måste koncentrera sig till max. Vi har gått 8 minuter av andra halvlek. Snyggt. Nej. Mycket behärskat. Han är nära. Det gör inget. Nej då. I den 9:e minuten av andra halvlek, Per Zetterberg. Målskytt och straff. Sen han själv alltså har blivit fälld. Solen är så irriterande för målvakten, precis som den är för linsen. Slog ju en straffspark i mål också mot Polen i tävlingslandskampen. Det var skönt. Lagligen mötte du kalla på Jörgen Pettersson, så det kommer att bli ett byte här nu. Här. Söker Kenneth Andersson, nu har han läget att ta ner den. Mål, jajamän! Så behärskat, så kallt, så snyggt. Perfekt. 3-0. Andra halvlekens 27:e minut. Det är en härlig passning. Ser ju Terns lag inlägga med vänsterfoten. Precis. Man kan ju inte göra annat än mål här. Mycket bra pass.
Jonas Tern ska ha mycket kredit för det där. Titta, han ser hela den där ytan och sen en mycket teknisk nedtagning. Det blir ett byte här. På söndag vann Sverige med 7-2. Oddset steg nu. 5,60, det är bara en tiondel, det var inte mycket att skryta. Här får de till en hörna. Ja. Här. Det är den här Kristall igen som snurrar lite på kanten och lyckas få till en hörna. Mm, Rolle är väl lite maxroterad. Jag pratade med honom igår och han säger att han är 100% klar från skadan, men det är klart att det är matchträning som saknas. Vi ska väl snart ha kandidaten också. Det har ju gått en halvtimme upp. Oj, är den inne? Jajamän. Ja, den är inne, det vinkas. Och det är 3-1. Det är en mycket fin hörna av Kristall som leder fram till reduceringsmålet. Och man är dåligt av Sverige här att de är alldeles för passiva här. Det är många som är passiva. Jag vet inte. Det är Mild som står vid bort i stolpen. Det är det, var det han som får bollen på knä? Ja, han kan inte göra så mycket här, men du ser på första stolpen här. Han går emellan två svenska försvarsspelare här. Så det är lätt för att göra mål. Är det Zielinski som får det, tror du? Ja, den går ju rätt in, tror jag. Tror du? Det är ingen som är på den. Är han inte, på den här? Åper, åttan. Jag vet inte om Åper är på den med skallen eller... Farligt Garrison-gren. Kanchelskis är en av dem som han har sålt bland annat. Här ute är Wickme mot Garrison-gren. Bra spelat. Kirsch. Oj, tjusigt. Det är Kristall som reducerar till 2-3. Där är vi mycket passiva igen här. Här är onödigt att det ska behöva bli så här jämnt. Marco Kristall efter perfekt passning av Urmas Kirsch. Vad är tiden? Är det 5 minuter kvar? Ja, det var i den 40:e minuten. Och än en gång vill jag bara lite syrligt poängtera att det var skönt att det stod 3-0 i slaget i den här matchen. Ja, det kan man ju. Kan du hålla med nu? Ja, det är lite onödigt det här, tycker jag. Så här lätt ska det stå. I och för sig spelar de mycket bra här, men svenskarna står stilla. Mm. Och nu blir du närmare plötsligt här sista 5 minuter. Just det, för att tappar vi en poäng här. 2 poäng då om det blir oavgjort. Då är det inte så kul. Det får inte bara hända. Ja. 32 gånger pengarna, det är det väl enda som är glädjande med det resultatet för dem som du har lirat på det där. Wickme. Upp och hoppa, grabbar. Här är det farligt igen! Straff, va? Ja. Är det straffar? Nej! Nej! Det borde nästan kunna varit det. Han får ju en klar putt i ryggen, domaren springer med handen, men den går ungefär som en semafor sakta ut mot hörnflaggan istället för ner mot 11 meters punkten. Men så här lätt ska de ta sig in. De är 2 man och vi har 5 där bak, svenskarna här. Det är så lätt får det inte gå bara. Det har gått 43 minuter snart. Det är klart att han får en liten putt, men... Patrik Andersson. In med bollen Ahmed. Där är han ute. Domaren, han lägger bara till 1 minut. Och det får vi vara tacksamma för. 3-2. Sverige har vunnit. Och det var ju det som var meningen. Ja, det är 3 poäng som vi sa innan matchen som är det viktiga. Att det blir 3-2, det tycker jag är lite onödigt förstås. Men det går så när de slappnar av svenskarna i slutet. Ja, men det blev lite extra nerv i matchen. Och än en gång skulle jag vilja poängtera det här med Zetterbergs straffspark. Som ju var diskutabel. Med den straffspark som inte... Hästerna fick i slutskedet av matchen då det blev hörna. Jag ska inte säga att domaren gjorde fel i några av de bedömningarna, men det var i alla fall diskutabelt, det kan vi säga. Det är små marginaler. Vi kommer givetvis tillbaka hit med intervjuer ifrån Tallinn om en...